Fantastiskt kul att dela med sig av det här. Vi har vunnit ett pris från Teltonika som har kommit med posten alldeles precis nu i dagarna. En fin plakett och det står så här: We are proud to present this award to Induo as our top partner in Sweden. Och det är så att vi officiellt då är den mest framgångsrika partner Teltonika har i Sverige under 2020. Och tittar man till hela Norden så är vi på plats 2. Grymt spännande och kul att få en sån här utmärkelse och jag tackar alla er som har stöttat oss under 2020 och gjort det här möjligt. Och nu ser vi fram emot ett riktigt, riktigt framgångsrikt 2021. Ta hand om dig, tack och hej!